finns inte plats, vet du. Ja, prova i alla fall. Startvatten där, driver ut. Bannade bil som inte går. Och tappar då ledningen till Jonas Eriksson. Ja, då kommer Herby, hade en liten inbördes fight där. Att läppe så gick ju bra. Ah, vad dåligt det syntes här då. Thomas Arnesson här, start nummer 5. Mellan tid 37.80 och han går ett inflyt på belåten där mot Ike Franssons kamp. Ja, så har vi Göran Arnesson, 108. Här som går Sundsvall, titta nu. Alldeles strax grönt ljus, där har de fått det. Nu är det 6 stycken på banan. Vi får se om det blir lite tuffare ett tag. Upp i ledningen, start nummer 40 då, Daniel Öber. Men det gick lite för fort där, lite för trångt. Och ut ur planteringen som sista vann just nu. Det är Thomas Arnesson då som har tagit ledningen. Det där efternamnet, det förpliktar ju Arnesson, Värmland. Europamästare. Ja, han drar ifrån där. Han hittar bra spår som ni såg i den svåra böjen. Och det är tydligen väldigt avgörande där. Det är lite blått, så flipplat.
svänger också lite bort.